Jag heter Vipa Pon och jag går andra året på Holavels gymnasiet i hantverksprogrammet. Jag valde finsnickeri för att jag gillar att bygga och arbeta praktiskt med möbler och trä. Och det var det enda jag kunde tänka mig att jobba med i framtiden. Jag tyckte det är kul. Jag är väldigt intresserad av det och jag ville lära mig mer av det. Lära oss det mesta här i verkstaden. Vi jobbar praktiskt. Vi alla i ettan får jobba med allting och liksom känna hur det är att jobba med det. Det finns ju jättemånga olika inriktningar som vi får välja. Vi har två stycken som valde ytbehandling för att de gillar att vara där inne och håller på att lacka och sånt där. Och det är ju bra att vi får den chansen. Sen har vi även möjligheten att gå ut och ha praktik på företag. Så vi får ju veta hur det är också innan vi faktiskt behöver gå ut och arbeta på riktigt. Om man gillar att jobba praktiskt med trä och tycker att det passar en om man inte jobbar med typ bygg eller något sånt där, så tycker jag att finsnickeri är ett jättebra val. Vi har väldigt många jobbmöjligheter efter skolan för att snickare behövs, så är nästan garanterat att vi får ett jobb.